Då ska vi ta fram en formel för ekvationen för den här räta linjen som vi har två punkter markerade på. Återigen, den allmänna formeln för räta linjen. Den är y lika med kx plus m. Och det vi är ute efter att ta reda på, det är vad är k och vad är m. Och det första vi ska göra är att identifiera de olika punkterna vi har. Den första ligger på x-axens etta och y-axens 1, 2, 3, 4. Så den heter 1, 4. Och den andra punkten här, den ligger på x-axens 1, 2, 3, 4, 5 och y-axens 1. Den heter alltså 5, 1. Sådär. Nu har vi ingen punkt här som ligger på någon utav axlarna. Så vi har inget nollställe på den här som vi kan identifiera. Så vi får helt enkelt ta en punkterna här. Vi kan börja med den här. 5, 1. Och för den punkten så gäller att vi har ett x-värde på 5 och ett y-värde på 1. Sådär. Då stoppar vi in x-värdet och y-värdet i den allmänna formeln här. Y har vi 1 lika med k gånger 5 plus m. Och det här kan vi förenkla till att skriva 1 lika med 5k plus m. Och det vi har här, det är en ekvation som inte går att lösa eftersom att vi har två obekanta. Och för att kunna lösa en ekvation med två obekanta så behöver man ha två ekvationer. Det här är ekvation nummer 1. Då går vi vidare och tar nästa punkt och sätter in i den allmänna formen. Och för den punkten så gäller att vi har ett x-värde på 1 och ett y-värde på 4. Och då stoppar vi in som y i formen har vi 4 lika med k gånger x som är 1 plus m. Sådär. Och det vi har här, det är 4 lika med k, eftersom att det är gånger 1 blir det bara 1k kvar, plus m. Här har vi då ekvation nummer 2 som vi har att dela med. Sådär. Nu har vi två ekvationer och två obekanta. Då ska de gå att lösa. Och då ger dessa två, ekvation 1 och 2, ger ekvationssystemet. Plus m lika med 1. Alltså det är den. Så har vi k plus m lika med 4. Sätter vi en klammer där för att de hör ihop. Och för att lösa ett sånt här ekvationssystem så krävs det en uträkning som jag har tänkt göra på ett annat blad för att det inte ska bli för plottrigt. Så där skriver jag upp dem igen här. 5k plus m är lika med 1.
Och så hade vi k plus m är lika med 4. Så, det var det här ekvationssystemet som vi skulle lösa. Och då börjar vi här uppe med att sära på k och m. Så att vi får dem på varsin sida av likhetstecknet. Och det får vi att göra genom att vi tar minus m på båda sidor. Så då ger detta 5k är lika med 1 minus m. Sådär. Och den här har vi så som den står. 4 lika med k plus m. Och den, ja, det kanske var lite dumt här uppe. Vi tar och löser ut m ur den här istället. Då får vi att m är lika med 1 minus 5k. Så där. Kanske var lite svårt att följa där. Men eftersom att vi hade 5k här så var det lättare att ta m-et självt eftersom att det var ensamt. Så det här steget var lite onödigt. Utan vi hoppar härifrån till hit. Då har vi det här. M lika med 1 minus 5k. Och det vi har här, det är ju vad m är. Eftersom att m är lika med 1 minus 5k. Så det kan vi ta och stoppa in här. Som att det är ett m och det är samma som det m-et. Så vet vi vad m är. Det är 1 minus 5k. Stoppar vi in det här. Och då får vi 4 lika med k plus. Och så har vi det som är här uppe. 1 minus 5k. Och då får vi en ekvation som innehåller endast en obekant. Och den går att lösa. Vi kan börja med här att vi har k minus 5k. Och då får vi ju då 4 lika med k minus 5k. Det blir minus 4k. 1 minus 5 blir minus 4. Sådär. Och så plus 1 då som följer med ner. Så. Och nu vill vi att k:na ska vara själv här på denna sidan. Så då vill vi ha bort den här ettan. Då tar vi minus 1 på bägge sidor. 4 minus 1, där har vi 3. Är lika med minus 4k. Och så delar vi med minus 4 på båda sidor. För att få ett ensamt k kvar. Sådär. Och då får vi 3 delat på minus 4, det blir minus 0,75. Är lika med. Och minus 4 delat på minus 4, det blir 1. Det tar ut varandra. Så då blir det k kvar. Så där har vi löst ut vårat k. Och för att nu ta reda på vad m är, så stoppar vi in detta i, vi kan ta den första ekvationen här uppe. Så stoppar vi in det. Vi har 5 och så hade vi k. Och det är det här. Gånger minus 0,75. Plus m är lika med 1. För det var så det stod här uppe. Och vi kan börja med att räkna ut det här. 5 gånger minus 0,75. Det är lika med 5 gånger minus 0,75. Det är lika med minus 3,75. Minus 3,75. Plus m är lika med 1. Och i det här fallet då så behöver vi ha m själv. Då tar vi plus 3,75 på båda sidor för att få bort det. Då har vi m lika med 1 plus 3,75. Och det blir 4,75. Sådär. Nu har vi löst det här ekvationssystemet.
genom att sära på K och M. Och vi har stoppat in det vi har fått ut för M i den här formen. Så att vi fick en ekvation med endast en obekant. Och så använder vi oss av vanlig ekvationslösning för att komma ner till vad K är. Och när vi har bestämt oss för K så stoppar vi in det K-värdet upp i den här ursprungliga ekvationen. För att sedan kunna komma fram till vad M blir. Så ser det ut. Så återgår vi nu till våran ursprungliga beräkning här. Och då ser vi här. Då kan vi bara skriva här att lösning K lika med minus 0,75. Och M lika med 4,75. Sådär.